Annie Lööf, ni gick till val på att Ulf Kristersson skulle bli statsminister. Nu så kommer ni rösta nej till honom. Är det kluven? Ja, Centerpartiet har varit tydliga under många år med att vi inte vill ge vare sig Vänsterpartiet eller Sverigedemokraterna ett avgörande inflytande i svensk politik. Så att morgondagens nej, det är ett nej till att ge Sverigedemokraterna ett historiskt unikt inflytande i svensk politik. Moderaterna och Kristdemokraterna, de säger att de inte får inflytande. Är de naiva, tycker du? Alltså det är ju bara att titta på det parlamentariska läget. I det här läget som vi befinner oss i nu, där alliansen är mindre än de rödgröna, då krävs det Sverigedemokraternas gröna ja-röst för att få igenom en sådan regeringsbudget eller andra avgörande beslut. Och det stödet från Sverigedemokraterna kom inte gratis, det har Jimmy Åkesson också sagt, utan de kräver inflytande. De har också ställt ultimatum i förra veckan för att stödja en sådan regeringsbudget. Och jag tänker inte ge Sverigedemokraterna det inflytandet, jag tänker inte sätta mig som gisslan i en sådan situation, utan jag vill hålla ihop alliansen och jag vill att vi fortsatt söker blocköverskridande samtal. Ulf Kristersson, statsministerkandidat, när du sonderar? Ja, för Centerpartiet så är det alliansen med Ulf Kristersson som statsminister som är vårt huvudfokus. Men vi inser ju också det parlamentariska läget och av den anledningen så är vi beredda att också ta ansvar för att sondera lösningar där alliansen kan hålla ihop och där vi finner stöd över blockgränsen. Innebär det att ni är beredda då att hitta en annan regeringsform där Ulf Kristersson inte är statsminister? Men vårt fokus är ju att hitta bästa möjliga regering och vår lösning där är ju att alliansen håller ihop. Och i det parlamentariska läget som vi har haft nu efter valet så är det så att det är 6 partier mellan ytterkantspartierna, Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna som samlar hela 75% av väljarna och mandaten. De här 75%, de här 6 partierna, det går att hitta en lösning däremellan om man vill och om man anstränger sig tillräckligt mycket. Det är ju ett underbetyg till oss partiledare och partier om vi inte hittar en lösning mellan dessa 6 partier.